Nu tänker jag dra ut på en liten ta kort på Helenas det här. Jag hoppas att det blir rätt nu bara. Där står det några de har en bil. Och här tror jag det är som Märta bor. Har jag fått för mig hur det är nog. Och här har man lekgrejerna för alla ungar som vill gunga och ha sig. Och här är ett litet hus. Och här var mina barnbarn mycket och lekte när vi var här för 4 år sedan. Klättrade som apor i den där när de inte hade en rullstol som de lånade och Helena åkte runt med. Jag håller väl inte. Nej, tänkte om jag höll för där. Och här är ett litet hus. 6:ans hus. Här är jag då. Om det blir rätt det här. Det är inte säkert. Och här är matbaracken. Där äter man sin mat och lagar. Inne i köket kan man laga den. Jag vill inte gå in i köket. För det är någon där. Och här i de här husen bodde jag och mina barnbarn och dotter när vi var här. Förra gången, ja. Och så, jaha. Och det där är grannar. Och här är alla dass. Och inte nog med det, utan det är duschar också. För de som inte har toaletter där inne i huset. Det finns ju de som har det med. Och det här vet jag inte vad det är för hus riktigt, men ett hus är det. Ja, jag vet inte. Av någon konstig anledning så ser jag bara mig själv i det här. Och här är ett hus som någon bor i som är... ja, jag vet inte vad det är för något. Och här har vi ett av husen. Grönt och fint, och här uppe går väg 148 till Fårösund. Lite blommor finns det också. Även på den sidan. Bilar går det ju då. Förstås. Och bilar finns det parkerade. Nästan så jag blir lite trött på det här promenerandet. Jag vet inte riktigt. Ja, det är ju Helena.